ifall det är någon mid, någon priest eller shaman där inne som purger så där, så minskar vi risken. Yes. Då. Shaman, höger. Så vill du stunlocka, spamma sheep. Han höll på questa, så jag tycker det är ofarligt, okej. Alla ställer sig upp, eller ställer sig med shoop, skjuter, arkebusier. Jag tänkte precis säga att vi skulle ha typ alla... Kör. Vi väntar vid trappen. Kör full stopp i trappen. Ja, en som landar i Morgans nu. Blubba. Ja, då får blubba. Vi kör summon på honom. Så, ja. Så buff upp. Börja kuta samtidigt. Manny och Nexa är lite efter. Buffa inte upp någon onödiga buffs, inga Amplify eller sånt där. Inga intellect på Warriors. Tog med steroider idag. Argo. Och freeze. Döda. Spring inte förbi honom bara, döda honom. Jättefarligt om han började spela. Det är han. Springer vi höger. Vad sa du Prime förut? Säkert inget viktigt. Snackar om steroids? Jo, jag tog med mig steroider nu. Från Blasted Lands. Ja, ah, snyggt. Jag hämtade mina i Alby. Så jävla dåligt. Warlocks var redo, så kolla kartan redan nu. Om ni behöver summa folk. Det är blubbar bara, tror jag. Jag tror det var några där som var, har Snålmanten. Som kanske var lite långt bak, jag vet inte hur nära de är nu. De är vid rampen i alla fall. Som det ser ut på kartan. Yeah. Snål Mountain. Hordes. Jag bara hörde min spy, jag vet inte vad det är för hordes. Även annan ally raid. Skulle vi in i Ubergsen? Samlas upp här och summar. Ja, här vi skiter i det nu. Eller? Blubba fortfarande. Blubba behöver summon. Löser vi det eller? Har vi en stark warlock någonstans? Kvarn står bakom. Fixa. Ingen utloggning nu. Fortsätt buffa dem som inte har fått ännu. Alla kollar sina buffs nu. Skriv vad det är ni behöver. Warriors buff. En lång stamina buff sen på Warrior. Ja, eller på grupp. Jag väntar bara på att alla ska vara. Självklart. Nya behöver allting. Han var lite efter. Blubb var lite efter, han kommer behöva allting också. Han kommer in nu. De sista två kommer nu också alldeles strax. Ni kan fixa vatten senare, ni behöver inte ha fullt med vatten nu. Det räcker om ni har lite grann. Ska vi se, ska jag komma ihåg där i början. Har du en flaska till mig? Jajamän, let's go. Thank you. Saka, har du Elixir of Superior Armor? För jag ser att jag inte har något sånt. Jag har bara... Defense, menar du? Ja, den där 450 armor. Ja. Här, du kan ta varje. Thanks, man. Bara säg till om du behöver fler, jag har ett par till. Jag kommer skippa den på Vile, så jag kör dem man. Ja.
Ja, vi gör söder, den går fram nu. Inget diamond flask för den här Boston Warriors. För lång fight. Skönt till ready check. Berätta varför ni inte är ready om ni är not ready. Det är jävligt kul att raida Classic faktiskt. Så inte vänta på bussen, utan du måste säga i så fall. Speciellt med Westerberg, Blubba, Substar. Ja, men det är från den gamla. Jag har fått. Okej. Okay. Int på Mentor. Jävligt gött gäng du har. Kör en pull timer, Prime. Vad skriver man då? Pull 10? Slash pull. Slash pull bara. Åh, oh, shit. Five, four, three, oh, I don't want you here, bud. One. Sappers. Är healers red också eller? Ja, det hoppas jag. På vad heter det? Tanks och sådär. Herregud. Moon är där. Kan en warlock komma och trada med en hellstone? Med ruska. I månen. 5 second to ads. Tack så mycket. Du har två vapen idag, Rask. Konstigt. Jävla casters känns ju typ någon elit. Ja, de dör fort som fan alltså. Här går det lite kryttad här, märkte jag. 2000 kryttar på rad. Får den där då, Zacka? Ja. Yeah. Kör ingen renew på Warriors. Inte Zacka heller. Det är bara onödigt. Kul för 8 set. Jag måste kolla mina buffslots först. Sen kanske. Ni som vill ha lite buffar, om ni har en gathering skill så räknas den som en buff om ni har den aktiv. Så tracking flowers eller mining eller så. De dör rätt fort de här casters nu. Det är helt sjukt alltså. Smack!
Jag kan göra 2 stycken autoattack på den. Jag hade en sinister strike, sen var han pulveriserad. Ja, det känns nästan lite nerfat idag. Fyra är kvar. Jag har redan tappat Darkmoor Fair, eller vad heter det, DM-bufferna. På grund av för många buffs. Vad sa du, Arvid? Jag har redan tappat mina DM-buffs på grund av för många buffs. Har du? Ja. Hur kommer det sig att jag inte har gjort det då? Jag vet inte, jag fick renew på mig bland annat. Men jag har fått massa renew. Det fick jag med, jag har allt annat med. Alla pots. Är någon... Ja. Har du... Jag har inte tagit roids än dock. Ja, det är så jag... Skitsamma, jag har Songflower och andra. Buggigt. Vissa har sagt att det är liksom att det inte är så länge. Att vissa har, kan ha 30 hur länge som helst. Och vissa, ja, men de försvinner på 20. Alltså det är jätte... Kanske borde man liksom klicka bort spellkrypt. Ja, den har jag inte. Den har jag tagit bort. Jag kommer ta sönder sista ägget här nu. Ja, jättebra. Jag går och ställer mig. Ottava, spring mot mig. Du är tank. Det är bra. Prime Splat. Du kan släppa. Ja. Du behöver inte... Ja. Raiden kommer hit nu då. Zacka, du är på helt plötsligt. Det är väl ett dig. Vad är det längst ut då? Gilla Zacka. Ja, okej. Okay. Ja, det jag ska. Går det bra allihopa? Då kör vi. Ja. Zacka, Fäpa. Ja. Ska vara där. Dragon Kings. Ja, slakta Dragon Kings. Det är bossen. Nej. Du får komma hit med den där. Det är bra så att säga. Har jag börjat brinna igen? Nej, nu är jag stämmer. Snyggt. Är det över på oss? Oh, Braces of Might. Eller Breath. Yes! Grats, Breath. Så fort jag når grinden här nu, stjärnan, så springer vi. Jo. Jag är beredd på att byta gear prime så vi kan få igång snacket snabbt här. Ja, det är i princip klart. Bra. Kolla redan nu, Mili, vilka buffar ni behöver göra. Och käka er en mat och allting. De döda goblisarna. Tittar på bortre sidan. En kom. Ja. Döda. Då börjar jag. Yes, vi kan köra. Tänk på att ni inte behöver dricka nu, Casters. Det är bara att buffa upp det ni behöver. Mili, vi får... Ni ser cirkeln när ni targetar Valestras. Ingen får stå i den. Sist så blev det cleaves från båda sidorna på grund av det. Warriors equipa Diamond Flask. Nu vill jag ha clear comms. Ja, så kan jag. Okej. Följ och koll. Mm. 5, 4, 3, 2, 1. Flytta. Vrida han lite. Så är jag bra. Ja, då kör vi.
upp med oss, kom igen. Flytta runt mig. Mycket bra. Jag är nice. Hila. Ressa. Gud, jag får som puls av den här fighten så jag... Jag känner hjärtat var tunk. Jag går och markar om ni undrar vart jag är på väg. Västerberg går och vinner över Argo på DPS:en, det är fan sjukt. Woho! Jävligt bra, Jimly. Så jävla bra jobbat. Välkommen. Det är så man visar att man hör hemma. Jajamän. Nu kör vi trash lite snabbt hörni, så resa upp de här. För vi har 2 minuter kvar på den här buffen. Kan Druid komma och ställa sig redo? Det är prio 2 buffar de där, utan nu markar vi upp dem här snabbt. Behöver jag ta en prime? Nej. Kan bli en bodypull. Han är långt bort. Ja. Sätt in honom redo. Redo. Thanks, our targets. Jag tar skall då, eller? Nej, jag har skall. Du ska inte ha någon. Då så. Så backar vi snabbt, nu är ingen som dör här uppe i gången. Alla mili kan chilla. Tryck gärna då. Kom hit bort till mig, så vi inte står för firewall ifall de kommer ut. Jättebra, Saka. Mycket bra. Bra tryck. Vi är redo här. Vi tar de castersna nu. Så innan en av dem i alla fall. Saka, du är beredd på jag är med på captain. Nu bröt jag en slip på bort. Nej, jag bröt inte på den andra. Perfekt. Släpp han, Saka. Ja, jag har den. Har vi en healer där bak som kommer kunna plocka upp captain, mig? Ner och döda captain, ner och döda captain. Det är någons tangenter vi hör hela tiden. Det är mina, jag ska fixa det. Jag tror mitt ljud i Windows håller på fuckar ur hela tiden. Ska inte låta nya killen ligga där och kom igen, grej. Det är riktigt bra. Bra, tryck ner den. Grymt imponerad. Skuggan, jag ger dig Moss Luther. Kan inte låta det vara såhär. It's on! Yeah. Kör vi marks up då? Behöver jag tanka eller? Vänta. Ja. Du kommer tanka Deo Skalle Argo. Ja, jag healer på mig eller? Tror jag. Får du fråga Eldar. Är vi redo? Ja då. Då kör vi! Ja, pullar nu. Vem pullar? Ja. Pew. Kan bli kaos där. Går det bra, Sal? Hilargo. Ja. Det är lugnt. Bra. Det där kryss. Sanders, hörni. Jag går för captain. Yes. Jag slutar han då. Vi tar kaptenen allihopa. Ja. Med runt hörn. Det är någons mix som hela tiden låter när, även om det är när man mutar eller någonting. Till att spam för era casters här. Det är lugnt, Klurig. Det gick ju jättebra ändå. Okej, så det är chill. Argo. Men Mili, en grej. När vi pullar ner dem här. Det är jättebra om ni ger tanks och allihopa lite space när vi kommer ner för trapp. Ni behöver inte stå liksom och crowda tankingpositionen. För det kan vara så att en tank missar när man trycker fel eller något där. Och vips så får ni aggro, det är inte healers beredda på. Sal, det är bara, du har full makt där så du bara kör. Har vi någon som resar eller? Ja.
kan pulla så länge. Det är bara tjejerna på sal, fullt ös bara. Mana ser bra ut, 60%. Så på drick, ni som kan. Mycket whelps. Röva oss framme. Mycket whelps. Spana på oss. Vi behöver ha en nästa suppression tryck här. Ni drar ju de här drakarna på mig så att det är lite svårt. Ja, men då måste du kolla det Matte så du får någon annan som gör det. Det är bra om ni rogues har en kommunikation här när vi är här. Kör vi, fullt fram, kom igen. Well. Liv runt här nu. Försök att dra de här drakarna när de är närmast åt högra sidan. Då har vi en chans att ta oss ur. Jag håller bakom hela tiden. Men ni kan väl vanish eller? Vi har ju flera rogues. Nej, de har en aura som gör att man kommer ur stealth. Det är därför det är så rövigt när de pullade precis på en. Smyger du efter väggen, Matti, i vanliga fall, eller hur rör du dig? Sorry. Nej, jag får ju löpa som en gnu, alltså fram och tillbaka. Fortsätt fram hörni, fram. Nu kommer vi få Dragonkin och Orcas. Ja, jag är med på Dragon. Ja, vi dödar Dragon först då. Ja. Om han kommer. Spänga han. Ha då. Se till att fortsätta röra er framåt, casters, nu så ni inte hamnar bak så ni kan dricka i nästa rum. Jag ser att ni är 40% mana, 35. Ner dem upp i trappen nu. Kör vi. Jättebra. Suppressed. Ja, kommer draka. Trycker ner dem bakom. Hinner vi en mana break efter det här? Ja, det gör vi. Så vi inte riskar någon. Nej, det är jättebra. Bra koll. Bra att se till. Vi orkar precis runt hörnet sakta så vi inte kliver upp för långt. Var ska jag trada igen? För en stone. Prime, du har inte hjälmen på show, är det inte stridsdur? Tycker att det är lättare att andas, snacka. Ja, nu kör vi. Alcove boys. Jag tar dem på hörnet nu. Men varför fick jag en ny suppress? Den är nedtryckt. Ja, den var lite buggig tror jag. Kändes det så? De har ju bara haft 15 år på sig, så det är förståeligt om det fortfarande är buggar. Det kan inte vara lätt liksom. Vi vill ju ha spelet som originalet.
skylla oss själva, menar du? Det är exakt. Ostigt och jävligt. Kör vi nästa? Ni runt hörnet. Det är en del stacks nu. Minek nu, nu i och för sig. Nu har du skall. Bra. Snyggt. Mycket bra. Kan du rycka hit stjärna med detsamma? Innan. Den där jäveln glider upp igen. Fräscht. Är du redo med gear och sånt där, Prime? Du kan byta redan här så fort kommer utkommet. Nu är jag typ redo. Nu behöver jag bara byta till... Ja, det gör vi små buffar. Mili kollar era UUs och all mat och sånt där. Går vi runt hörnet här. Håll tätt med väggen. Akta Prime, du är väldigt nära nu. Håll tätt med väggen så tätt ni kan. Welps bakom. Ja, jag kör en ready check. Säg nej om du har någon speciell anledning. Vill ni ta Welpsen hit eller ta med dem med bossen? Ah, vad fan! Jag kan inte vända mig om. Vad är det som... Behöver du hjälp, Micke? Eller behöver du något? Jag tror det är lugnt. Jag vill bara kolla. Ta ingen cloud. Bra. Dricker väl. Ja. Är du redo, Prime, eller? Kör bullet timer när du är redo. Ja, vänta då. På med Diamond Flask Warriors. Slå på Welpsen så får ni lite... 5, 4, 3. Go. 2, 1. Så väntar vi med DPS. Vi kan vänta tills första blastwaven då. Så kan vi köra på som fan sen. Eventuellt lite långsammare men... Hallå? Blastwaven säger jag. Låt dem få den ragen så, eller så threaten så kan vi köra sen. Sagt, Tobbe. Sacka. Mårten. Well, Pano. Ja, yeah, ranged hjälp honom. Jag körde upp ny demo. Prime. Tobbe. Prime. Snyggt. Bra, akta från grinden. Marka snabbt nu. Bloodfang boots. DPS, gå ut och rensa. Låt Rogues. Rogues kan sänka. Prime, kan du marka eller den som markar inte går inte tillbaka så det är bäst. Sacka gör det. Det är bara två marks här ändå. Jättebra. Vi kan pulla då. Nej, vi är ju rensa vår. I och med att vi använder rummet. Vi har en precis här bak, Rogues. Precis vid boss... Skuggan, de här shouldersarna, det är ju DE så det kan du skicka direkt till Prime. Men det är bra att skicka sånt till mig som du är osäker på. Behöver vi ta längre bak Argo eller vill vi köra framåt nu? Jag vet inte vad vi använder det här rummet till så. Så här långt bak. Vi clearar alltid space för att kunna backa ifrån. Vi clearar allt det jag gillar. Ja. Vi kan nöja oss nu. Ja, pulla. Jag pullar. Yes. Jag tar skalle. Så håller vi borta nu milet så vi inte dör här av alla granater. Alltså nu... Har ni dens dynamite så kan ni köra det. När ranged har fått lite att göra. Jag kan inte flytta på min dödskalle.
Jag tar dem. Han reagerar inte på sånt heller. Nu har jag. Om en hand pullar Warlocksen och går bakom och lossar, så springer de ju längre. Mm, det är bäst om Hunter tar och skjuter på Warlocken. Inget annat. Hänger med Sol, vad menar du? Det pullar med. Nej, du pullar, kolla. Kolla vart jag är. Skjut på skall istället för på... Okay, och så springer du hit, kolla. Hit, här står du. Ja, vad är det? Där, ja. Ja. Ja, jag förstår, jag förstår. Grats, alla på looten, kul. Ja, jag pullar. Ja. Han skrattar åt oss grabbar. Han skill gör detta mycket snabbare. Precis. Ja, min warlock har ballat ur. Ja, det är lugnt, vi tar den andra. Så. Akta kliven, Luri. Var är din warlock? Vänta. Jag försöker dra. Andra sidan, Mille. Det är lugnt, det är lugnt. Kasta den. Firemar rullar in. Den kommer bara. Döda Spellbinder. Alla som har Fireprotpot kan poppa dem nu. Nyxiga kloken på för tanks och... Jag ber om ursäkt om jag är lite frånvarande, men eftersom de lägger på sånt jävla kår. Det händer ibland att de vänder sig om och... Det händer ibland att de vänder sig om och... Vi kommer köra på nästa. Bra tempo idag. Jag sa att jag skulle kunna gå och marka, då känner vi 15 sekunder. Vad sa du nu? Vi väntar på bossen, jag kan gå och marka för att då känner vi 15 sekunder. Du, jävla vilken idé. Gillar du tanken? Vänta, ena. Fast det är fel grupp va? Ja, just det. Ah, ja, men nu har vi marks på dem ifall... Tanken som räknas. Man kan tanka, man kan pulla dem hit. Ah, ja. Jag behöver en hunter här inne med mig. Bort med Diamond Flask, Mili. Jag tror att det är, eller Warriors. Jag tror att det är lite för lång fight. Okej. Eller nej, kanske är bra. Jag behöver en fire. Då, Luri. Fire Aura från Paladiner. En grupp. Jag prullar med. Ja, kör. Fick en Yui av mig med. Den sista. Tack, jag hade. Då kör vi. Redo på mig på Prime nu. Ja, Mili in. Bra, Tobbe. En till Sander. Ja. Jag tog ditt jobb, förlåt. Off tank. Jag har ingenting med Sander. Mili. Tack, ja. Prime in. Kan jag få en thunderclap på honom? Tackar. Prime. Var ska jag träda dig igen? Eldar måste ha combat rest. Combat rest Eldar. Tackar läge. Ska jag bara någon annan är snabbare än mig. Thanks for it. Suck out. Prime pick.
Jag fick dra mina OE-tantar, Tobbe, så jag tror inte vi kommer en till. Jag tror han dör innan nästa säkert. Ja, det tror jag med. Jag ska in och veva lite i schacken. Det är bra. Nice. Bra jobbat. Drick upp hörni. Gauntlets of Wrath, Tobbe. Okej, ge dem till mig då. Skuggan. Firemoss Clutch, nice. Här gör vi i förra rummet. Mm, precis. Ja, alla ut, alla ut i gamla rummet. Westerberg, vad använder du för hjälm när du PPR? Wrath. Okej. Vill du ha Helm of Enders Rage istället? Vi kör på den. Nick Warlock precis som förra så. Grats. Så ta skall alltså in i hörnan. Ja, följa med. Argo, du har tank taget. Ja, kommer. Skuggan, du borde nog flytta på dig nu. Jag? Nej, men Skuggan står och lotar. Det känns risk att han blir kebab där framme. Oh fuck, eller vad du hade kunnat fått en kniv crit för det. Ja, jo. Jag brukar gilla att sitta där, det är väldigt länge. Sanders. Hilargo. Tack. Tror du Tobbe, är det bra? Jag når honom inte med min kliv, men DPS borde nå. Ja, ja. Spellbinder mini. Snabbrest på Apple. Nu byter vi rum allihopa. Ni borde inte behöva FAP här, men om Big Guy kommer i närheten av er tank så kan det vara bra att ha den redo. Du pullar, du stänker honom typ där du står nu va? Ja, jag drar honom hit och ställer mig mot väggen. Det ska väl inte. Ja, då ska det vara du. Då är det bara att skjuta. Ja, vi kör eller? Då går vi in och plockar. Yes. Ja, rulla. Ge mig en sekund på skall bara hörni. Casters. Nu kan du köra. Tänk om det är tillsammans, Sacka och Tobbe. Mm, jag kommer dra in den alldeles. Ja. Bra jobbat. Sanders först, glöm att säga det. Tobbe, om du kommer ihåg, kör Sanders på Sackas target också när du har fått upp dina egna fem. När du tankar så här. Om ni befinner er bredvid varandra någon gång. Snyggt. Vi ser ut med mana healers. In och gömmer här. De hinner dricka medan vi markar och pullar. Yes. Essence Scatterer. Nice. Får jag be mig en tjänst här bara? Tanka inte den här jävla spellbindern bredvid en som klivar. Ja, jag kommer till honom. Ta det sen, Skuggan. Jag vill lägga ner typen ännu. Kommer de. Jag har brutit mig eller? Nej, det är stackars katten Sander. Som alltid kliver. Jag tror det är Lucky's katt. Eller Lucky kanske inte här. Jo. Ni kan gå på marka nästa target. Jag är redan på väg.
Vilken jävla textbok det där var alltså. Jävla maskin vi är hörni. Ni ser att jag kommer att springa med den Dragonkin är lite vassare nu för att jag inte ska dra på med någon Warlock. Jag hoppas att båda droppar redan. Det hoppas jag verkligen. Jag kan lite djupare in i rummet. Helt healer. Ni ser här vilka som... Det är Might Warriors. Ja, det är två. Jag pullar nu. Ja. Exakt, gillar jag. Ska vi trada med Maruska? Eller kvar, någon Warlock? Ja. Alltså, deras pathing idag är lite fuckad, känns det som. Eller är det bara jag som är grej? Nej, de är BTC jättebra. Står de. Ni kan ta emot, ta ihop spellbanners nu. Kan gå så kan jag. Har vi en extra spellbinder nu boys? Bra. Vem tar den extra? Det är du va? Nej, jag tar... Kitas. Jag hoppas egentligen mest att ta två läggsen. Kitas behöver healing. Kitas med hålla ihop spellbaren och sen så klivar vi med listan. Vilken marker som Kitas har? Måne, som alltid. Okej. Nu kommer de. Du kan ta min mark, Kitas. Gå på det. Nej, Dragon King gör jättekonstig pathing. Det fortsätter görs nu. När Warlocks är nere så tankar ihop spellbindersen och så går vi så alla som kan kicka på olika så att vi inte alla kickar en och så. Börja dra upp dem med detsamma. Börja dra upp dem nu. Ja. Så bra. Kitas, kom hit. Snyggt som fan. Textbook boys. Tävlingen jag har nu är att försöka bygga så mycket threat jag kan innan ni kommer hit. Det är det jag sysselsätter. Ska vi komma upp nu eller ska vi stanna? En till, va? Nej, en till. Ja, stanna ner då. Har han någon nocken fråga? Yes. Ja, jag pullar. Ja. Helen är petad. Nej, Helen är inte petad, men han hade inte råd, hävdar han. Vem var det som blev så brutalt dödad när de pullade för en gång? Var det Craven? Jag tror det. Det är helt pulveriserad uppe i trappen, han bara oj. Vad håller draken håller på med liksom? Ja, men det är något weird idag med pathingen. Dra ihop då. Dabba Kitas. Spellbinders alltså. Ni är på helt olika ställen nu. Fan, jag hann nästan ingenting nu. Jo då. Alltså vilket jävla godståg vi är av boys, satan. Kan någon kolla om det är fire på någon av de här Dragon Kingsen så kan vi köra sappers på dem. Draka upp en så. Ja, då kör vi snabb pull. Faps redo. Dryck så fort ni kan healers. Jag tar det jag ska eller? Bara säg när jag ska ta.
Nu chillar vi med DPS. Smäll på med det samma med puller. Ja, ja, kör. Vi vill inte ha någon caster som tar aggro nu. Så ni får hålla koll på det där själva. Jättesimpelt att bara switcha en på den resist och så. Ja. Sanders på Prime's target nu. Nu snurrar jag grabbar, jag snurrar. Jag gör illa. Vi är stundade. Håll max range. Håll max range. Går in. Sol. Jag ställer mig hos caster, Sacka, om han springer. Ja, där kommer han. Åh, så blir jag stundad. Men jag lyckas springa. Fire. Jag fick tomten. Nej! Det är bra. Sacka, jag har. Jag tror den vi står vid där går har fire. Ja. Jag har honom. Bra. Fortsätt då, jag ställer mig bland casters nu. Ja. Kommer. Trodde jag. Han inte. Jag gör samma sak med cirkel nu. Nej men fan alltså. Fan bra skjuts i den jävla zapper chargen nu. All right, redo för boss då. Goblingar. Nyper goblingar. Två döda alltså. Han kommer ner. Backa. Nej, det är pullat. Ta honom. Thanks, ta honom. Vi tar honom. Jag tar honom. Han är sist. Ta det lugnt nu. Jag har ingen cloak på mig. Ja, fuck, då kommer du dö. Så det här kommer göra jätteont. Har du cloak på dig, Saka? Nej, jag tror inte. Nej. Backa då. Prime står inte där och tankar i så fall. Du får inte dö, då har du... Saka är död. Ja, men jag, vad ska jag... Alla kommer ju dö. Har någon cloak på sig, typ av... Kommer till rätt, Saka. Jag har cloak. Då måste du in... Säg till när jag ska göra någonting. Tomta, vänd på honom. Alltså, stå här där vi står. Stå där vi står. Säg till när då. Nu får jag buffa. Nu tänker jag att jag behöver över heal nu om jag ska hålla mig vid liv. Spamma heal på mig. Fem sekunder till. Fem sekunder, så steppar jag ut. Se till när jag tänker. Nej. Ja, det går att tanka nu. Ja, jag tänker. Jag dog. Tanka nu. Fitta. Någon måste ha ont här. Någon som har klok. Ja, vi kommer att träffa på någon. Ja, Argo är healer. Resten. Jag går in igen. Tontan. Bra, rush get tontan där. Vrida. Du kommer jag tar honom. Oh. Nej. Där är wipe. Fick resist. Nu är det bättre att vi wipar, för annars kommer det här ta flera tid. Ja, DI. Om vi inte har soulstone. Backa och DI. Det är sånt som händer. Ja. Fan, alltså jag... kunde bara ha tagit upp. Nej, det... Oh, ja. Jag tror det var någon mage som han blinkar fram precis när vi sa backa. Så han kunde inte komma tillbaka. Ja, det är sånt som händer, vad fan. Ja. Vi har varit så... Ja, verkligen. Måste tänka på att vi inte... Vi springer inte fram förrän vi är redo. Nej, men det såg ut som att han var där, alltså precis innan han började röra sig ner så såg det ut som att han gjorde sina vanliga jävla farb där upp. Så folk... Men det är svårt att se på distans, alltså om han är på väg ner eller om han bara rör sig där. Hörrni grabbar, snälla fly inte nu, för det här drar ut jättemycket på tiden. Ni vi har kommer... det så vi kan rösta. Vilka är det som springer nu? Ja, det är Rogues. Vad gör ni? Nu... Vi kan alltså inte vanisha från där, det är omöjligt. Ja, men varför flyr ni då? Bara dö. Jag står vid bossen. Bossrum. Matte borta, där borta. Mia, iskall. Men jag är bossrummet. Ni är bossrummet. När ni kommer in så får ni gå ut och summa mig i HS. Next level. Kommer han stå nere vid trappen då? Hade vi ingen soulstone eller? Men vi har en... Det går ut. Mm, hur lång tid på det? Två. Men det går nog snart. Ja, nej, på väg. Soida SS. Ja, men det är bra. Vi väntar på att han flyttar på sig. Okej. Okay. Kör SS då. De springer jag. Det blir väl. Ja, vi kan inte du får lösa det, Dave. Ja. Löst det.
Jag trodde verkligen att det skulle gå och vanisha om man var nog långt bort, men det gick inte. Du måste vanisha när han targetade dig. Alltså han teleporterar dig, oavsett om du är stealth eller någon. Såg du vad som hände innan eller? För nu flög han ju liksom ner till suppression room och dödade mig. Men jag hade aggro och vanisha, men då var det fortfarande combat. Total ninjapull. Kan man säga. Nu har han lagat fast där så de kan inte ressa. Så de släpper hans. Vem var det som hade en level 1 allt utanför BVL? Kan logga den. Logga den. Du behöver inte logga om. Jag springer tillbaka så att jag kan komma ner och hjälpa dig. Men Clayf är ju hostad. Smacka. Så jag loggar din. Vem ska lämna raiden då? Nu får lämna. Nu dog Smacka. Så alla får ja, vi väntar på Zoid. Zacka, håller du på att logga? Eller har vi SS? Förlåt. Ja, Zoid är SS. Okej. Okay. Zacka, har du loggat nu eller? Jag håller på. Tillbaka. Den håller på så nu. Räkna ner. Rip speedrun, ja. Clayf loggar in och mig vajtar dig. Det har gått så jävla bra så att ja. De blev lite för hetsiga tror jag. Yes. Vem är det som loggar? Det är en tunn linje mellan en bra speedrun och en wipe. Vad kul så länge det var. Men det är jävla ja, men jävla vad det var. Alltså det gick bra. Vi har sånt jävla tryck alltså. Alltså jag har sett Praxis göra det här. Jag tror jag har sett Progress köra samma fail. Alltså att de ninja pullar. Det är sånt som händer. Jag är inte ett dugg arg. Jag är bara ledsen för att vi skötte oss så jävla bra. Så jag är bara liksom ledsen för Raidens skull. För vi förtjänade att få en jättefin run. Jag är så jävla glad att det har gått så fruktansvärt smidigt. Alltså alla har verkligen spelat clean som fan. Varsågod. Ja, förutom han är inte så klart meningen där, men därför har det kommer inte vara så hetsiga längre. Kan ta en reinvite. Ja, det man går. Kan ni summa mig direkt? Så. Någon snäll. De har inte restat än så att den springer. Bara springa. Kommer han ner någon mer eller? Ja, ni får inte stå där framme så ni måste backa ju. De som är närmast är som är först. Och så backar alla tills början på rummet där. Tack för summan. Jag ser på Reuniting Gem så jag kan få den. Se till en sekund innan ni buffar upp helt så logga in. Yes. Ja, alla dunkar på klockan. Tänk om man hade kunnat kutat in med den där på och så hade vi dödat han ändå med den där pullen. Det hade vi gjort, vi kanske. Vi kan ju börja säga rutiner att vi sätter på klockan när vi tappar de där tre. Jag ska fan aldrig få honom. Vi får ju köra hela den instansen med klockan fan. Summorna, unknown. Clayf, har du fått summorna eller?
Yes, ja. Jag står redo och loggar in. Okej, okay, har du buffs eller? Ja, buffs. Mm. Eller nej, alltså inte palla buffs och så. Så mm. Ska okay, buffa nu så logga in. Japp, japp, japp. Si. Yes, potta upp allihopa. Åh, oh, för jävla synd alltså. Ah, nu skiter vi i det här och nu så kör vi på. Det kommer gå bra fortsatt också. Var är det unknown? Grats till Gimli för Hjelm of Endless Rage. Oj, jag gav den till honom. Jag gav den till honom för att han försöker nå rank 10. Så är den rätt bra att ha i PvP. Jag tror inte det är någon annan warrior som PvP är just nu så mycket. Jag har fortfarande inte samma. Unknown har inte fått summa. Fortfarande kan komma. Här kommer han. Här landar vänster mm. Skugan gacha. Jag har det jag ska ha. Saknar 5 world buffs bara. Ja, visst är det han saknar, är det? Fan, ingen är med. Det är 10 000 hopp längre. It's a sad day. Ja, jag tror att alla tre kan droppa. Vi ska plana ännu mer, bara för det. Kan inte alla tre droppa Ravenating Gem? Jo, Climo. 6,85. Ja. Yes, kör Reddish då. Climo har 6. Ja, jag gillar ju inte att starta fighten när ni är sådär. Nej, men det vi får göra är att alla tanks ställer sig på vänster sida. Längst till vänster. En hunter springer med dem till vänster också. Mm. 6%. Hunter springer lite före, pullar och dyker in där till vänster i den där blodiga alkoven där. Så att han är... alltså så att han inte har käften mot oss. Bara rakt in i hörnan. Du vet förresten att du skriver från gaming ja, till account och nu. Men alltså, du vill inte vänta tills han drar upp då? Du skrev från ditt sista account vi först. Sista jävla blood pool. Sure. Vi väntar. Där. Ja. Hur är healingen på den här bossen? Ja, det är raket, mentor och jag på dig. Så... Nej, jag menar, är den kämpig? Jaha, eller? Nej. Egentligen kan typ alla sitta på dig. Eller den. Ska jag köra dual wheel? Jag kan det säkert göra. Det är väl bara Shadow som gör ont här. Ja. Så. Vi kör aldrig... shield tanking på denna i den andra gillen. Det är alltid dual wheel på tanks. Ja, det borde funka bra. Jävla hordrake, jag är så jävla arg på dig. Jag tänkte precis jävla hordrake. Har du bytt cloak nu? Ja, så jävla bytt. Kör en cloak check allihopa. Den är bytt och det är köad en Onyxia cloak också. Yes. Det är bra, du kan köra. Skjuten. Han är... Big. Motherfucker. Tanta direkt. Du tar nu då ett. Jag kommer äta wingbuffeten så vänta lite tills jag fått den. Äta. Där. Nu Tobbe. Sackar jag fortfarande? Ja. Jag väntar och kollar om du får den Tobbe. Nej, vad är det? Nu Tobbe. Nu sackar jag.
Jag tar nu Tobbe. Tobbe, du tar från mig då. Jag äter wingbuffeten först. Akta rogues nu. Rätt. Nu får du ta Tobbe. Jag tar nästa säcke. Okej, bra, bra. Bra säcke. Nu. Ja, tomtat. Händer ingenting, han resistar. Kör du Tobbe. Bra. Jag kör nästa då, säcke. Säcke har. Låt mig ta wingbuffeten. Där, ta. Jag har. Nu gick. Tobbe, kör. Snyggt. Hej. Kimpsa var ring. Vi fick yes, vi gör oss redo för nästa boss direkt. Ja. Trank boss då, grabbar. Eller? Jag går inte fram och kollar redan vad han droppar. Drar en ready check, Argo. Nej, då har någon länkat här. Kanske inte ska... Jag visar inte chatten. Bra gjort, hörni. Yes, vi kan köra. Den här. Och stål. Säkert tar. Ja. Prime igen. Nej, jag har han. Ja, men jag såg aldrig jag såg aldrig animationen. Resistade du den? Nej, jag åkte inte på den dock. Nej, exakt. Jag brukar inte kolla på dig när du studsar iväg. Så har jag honom då, men nu stod du helt still. Ja. För den kommer ju inte alltid efter call-outen en sekund. Jag kommer ta här nu. Ta. Jag fick en. Eller... Tillbaka på mig. Oh, flytta. Prime. Hur? Någon, på något sätt. Han kommer döda hela tiden. Så ja. Jättefin. Nu står vi lite långt bort. Jag står kvar. Jag kommer äta wingbuffet. Ja, han är död innan. Det är lugnt. Snyggt. Bra läst. Hur? Jag har så jävla långt bak. Han blir max... Problemet är att jag har ingenstans att röra mig. Nej, jag vet. Jag vet inte hur. Något sätt. Knuff honom. Exakt. den här trinket, är det någonting som du kommer använda Prime, eller är det Tobbe, eller? Åh jävlar, vad defense. Jag tar den jättegärna för eventuell litigation fight. Yeah. Får jag bara fråga, kommer du behöva det Prime? Jag funderar på om du gör det, för du kommer behöva trycka TPS jämt under hela Classic, väl? Ja, alltså det är för att jag har ingen aning hur det blir i AQ eller... Det kommer komma fler tills ja, den här behövs. Ja, i för sig, det är sant. Tobbe behöver det inte heller så. Nej, jag tänkte om vi skulle haft en off-tank som var lite mer mitigation. Nej, off-tanks kör Fury Gear också, så det är ingen fara. Yeah, okej. Okay. Är vi med? Sådana fast yeah. Passa och panga. Nej, bara skräp igen. Perhaps. Boys. Så Lucasus koll nu, the shadow på den här, och koll på threat, lysmasken. Nej. Fan, stunnad. Oh, chilla, glow. Manny också. Antar att det är frost på mig. Stannat, Manny. Jag är med. Okej, jag är standby på dig, Tobbe.
det börjar spraka direkt. Jag måste tånta. Men varför... Kan han åtminstone vara maxad på att söva en åt gången? Måste han kunna söva typ fem pers? The more the merrier. Ja. Vi försöker fortfarande hålla lite hastighet på det. Ni som har kolla, ni som har sand. Det är ingen idé att ni springer ut med fler än tre sand åt gången. Har ni tre sand så trada till någon annan. Kan ta två. Fem brukar räcka för mig och det är det jag har. Fem? Ja. What? Det är mycket ja men... Jag åkte ju på fyra stycken på en gång, så det är bättre att Prime har ju än att någon ska springa och trada mitt i. Ja, ge mig flera. Ja, vi hörs sen hela. Ja, hur många är du? Fem har jag. Nej, men jag menar att det verkar väldigt mycket. Nej, fan. Alltså, det ryker typ fyra stycken om man har när man börjar lägga på den aspekten. Garanterat. Med fem känns rimligt. Det borde räcka. Robert, Anna, hon, Blubba och Apple Pie då. Springer med Melin. Yes, beredd. Uramir, är du klar? Behöver två sand, trada mig då. Ni som får över sand måste trada mig sen, för jag har sju stycken kvar nu. En tanke bara, alltså alla vi med liv istället och så, alltså inte, vi kommer inte tillbaka hit, så att alltså Healy som står här når inte och sen, vi står ju bakom. Nej, men vi har fyra som springer med er hela tiden. Ni behöver inte stå där nu för då kommer ni jägra bossen. Kör på. Häng bara med Melina och rör sig sen. All right. Det är väl ingen ny setup menar jag. Det är som vi alltid har kört. Jo, för fan. 5, 4, 3, 2, 1. Åh, förvirrande. Kan du röra om lite? Ditt vänstra. Mitt vänstra? Ditt vänstra. Du vet att jag inte kan knuffa honom i sidled, va? Backa dem lite då. First breath, 5 sekunder. Nere backa. Gömmer. Frostburn. Vad är det som är fel på det här då? Nej, det går jättebra. Nej, det är bra, men det... Jag får så långt att springa. Ja. oj, gubbe. Second breath, 5 sekunder, mil ut. Acid. Kommer påverka min armor lite, va? Nej, det är en dot, va? Ja, då kan ju du katta hela tiden om du vill, Sacka. Ja, jag stannar, Björn. Ja. Mil ut om ett par sekunder. Nu. Mil in. Satan, vad han parerar. Du är långt fram i rött, så det är inget bra alltså. Mil ut om ett par sekunder. Håll koll på mätaren. In. Ny demarsch out, Sabbe. Det är ett par sekunder. Ut. Frost.
mosa nu. Stanna inne allihopa. Stanna inne. Snyggt. Nej. Bra löst. Oh, CT! Oh, shoulders! Fuck. Shoulders också. Asså, vad fan! Fan, vad sjukt alltså. Ja, det är helt sjukt. Jag har inte fått någon båge eller? Men det där är asnice. Ska vi hålla på is? Vi är på sanden nu eller? Oh my god. Nu använder man sanden som behöver. Ja, vi gör det ändå. Gratis iskall. Yes, ett iskall. Vill du göra det ändå, även om vi dog innan? Jag tänker tid spelar inte så stor roll nu på denna runnen. Ja, men vi försöker hålla där nere. På med cloaks okay. Igen. Ni som har debuffen nu, be mig om sand. Jag har 3 sand att bjucka på också. Jag tradar prime om ni kan också. Kom till stjärna, du behöver. Jaha. Behöver du kvarn eller ger du mig en hälsa bara? Bara hälsa. Okej. Okay. Jag har använt din en. Kom till mig. Jag är nära att använda dem. Ja, men jag behöver ju få skylla på eld där. Skuggan, vad är det du behöver exakt för, vad heter det? Cindercloaken? Är det bara runcloth och Essence of Fire? Alla med? Prime, tier 2 shoulders. Ska vi dra igång där? Alla borde ha fått sanden, för det är ingen som har kommit att trada mig. Nej, jag tror alla har den. Okay. Sen tradar ni mig sand efter här, om ni har någonting som jag, om någon har sand över. För jag har bara 10 kvar. Sorry Argo, kolla så, vilka grupp ni är i nu då, så ni vet om ni ska springa höger eller vänster. När börjar vi run? Strax innan aften. 8. Vänstra grupper, vänster, höger grupper, höger. Simplast sätt. RP börjar nu. Ja, kör Shirley. Det är inte så noga. Kommer du röjden utan klock? Det är bara en healer på höger sida, men någon kanske kommer. Kör vi. Kan stå inne i rummet, skulle jag tro. Vi smackar dem snabbare. Nej, va fan. Kom hit. Det här är inget bra. Jag behöver hjälp att pulla iväg. Pulla de här mobb. Dra iväg till andra sidan. Släpp han till andra sidan då, jag har han. Mentor, det är klart du ska ha dem. Du är så artig. Innan vi wipade på Ebon Rock så hade vi en otroligt bra tid. Jag tror att vi hade varit klara innan en timme hade passerat. Ja, det hade vi också. Förra gången, nu är det några guild som har bättre på sin tid sen förra veckan. Vi ligger typ 10 på servern tror jag, om vi hade genomfört den här runnen. Det är inte vår ambition att vi liksom ska bli ett eller något sånt där, utan vi tycker bara det är lite kul att försöka köta på. Men om det är någon som upplever att det var för stressat och att det känns väldigt tråkigt att inte eller att det blir för stressigt från oss officers och sådär, skriv gärna med oss hur ni känner och sådär. För vi vill inte att det är någon som ska känna att fan, det här är ju inte vad jag kom hit för liksom, utan prata med oss i så fall. Annars så tar vi för givet att de flesta tycker det är kul att köra snabbt om inte någon säger till.
Och det är snarare effektivt. Snabb fråga först. Kommer vi ur combat? För jag har klickat min jävla item rack så att jag blir av med cloak. Ja, får vara snabb som fan. Han kommer nu, så var beredd nu. Ja, jag har den. Jävla nervösigt. Se till att spamma den cloaken liksom. Ja, ja, jag gjorde det, Blubba död. Kan vi combat rösta Blubba? Jag är på G. Aj, ska jag bara en minut coola, förlåt. Någon annan druid som kan. Pajen är cool då. Snabbare på dykarsen, Har jag fear ward? Ser inte ut så. Nej, fear ward på prime, snabbt. Dykars. Nej, men vafan. Broke, read. Så det räcker så prime, inte hela vägen. Jag fuck upp det för jag. Clear comms nu, Börja forsa movement nu då, Rogues. Nu blir det svags. Blir det? Warlock. Decurse för mig. Har jag fear ward? Jag ser aldrig den dyka upp. Nej, tack. Jag behöver decurse. Ja, den kommer så fort så spelleffekten ligger kvar även fast den är borta. Tack. Säker, jag springer och restar blubba. Tobbe, du går ofta. Du kommer ligga nummer två nu. Warlock call slutar nu. Pass på nytt call. Jag är beredd på rogue. Inline också. Hunter. Bitbog. Jag kommer säga någonting nu. Nu vill jag bara att de som är berörda svarar. Har vi en... Någon som fearwardar en druid? Har vi en druid som alltid cursar? Ja. Bra. Har vi någon som alltid fearwardar prime? Han har fearward nu i alla fall. Jag tror inte vi har satt. Okej, det måste vi göra. Jag tror fan jag resistade den första fear. Warrior. Fear. Extremt bra healing. 22%. Kommer AOE. Eftersom det är... Nu blir det nytt warrior call. Nu blir det nytt class call. Drid. Mage till kanske prime. Be cares för mig. Bra mages. Jättebra. Två nemesis. What the fuck. Staff också. Wrist of Frozen Wrath. De är typ bra. Press. Är nog dyra. Nice. Inte så dålig låt. Nej. Bara vi har, hoppas vi inte har massa warlocks med chest nu bara. Alla har väl redan kommer det snart. Ja. Nej, jag bara skuggan lägga loot på dig eller någon och så börjar du kuta. Så rättar vi dem som är döda. Jag känner att jag var nog min båge gick sönder. Ska jag HS eller? Gör det. Ja, gör det. Matte, har du flaskor? Ska du göra fläsk? Ja. Det är helt vanliga crystal vials. Är det? Ja. Jag trodde det var den här imbued eller vad den heter. Nej.
Har du paus eller stängt av loggen, Matte? Så kan vi se om vi fick någon bra tid ändå. Jag stänger av sig skärmen. Ah, okej. Okay. Känns som att vi ändå fick ett PB i så fall. Vänta, vi springer, Matte. Eller jag satt follow på dig. Så. Vänta, ska jag... Serpent Sash tror jag Sayili behöver. By the way. Vad är det du vill ha för flaskor? Den blå. Ja. Det här ska vara... Mats till... Supreme. Ja. Du ska bara få den där och den också. Tre stycken flaska skugga. Supreme, tror jag. Ska du också ha lite skuggis? Stanna utanför, eller precis innan entrancen till BVL. Du går in, zona inte ut, så gör vi zona alla ut tillsammans sen. Men du får ju trada mig. Craven, jag har inte tänkt att du ska lämna i alla fall. Lägg det på dig själv i så fall. Det fick jag ska göra. Tack bro. Är ni några som är vid precis vid Razor Gore? Ja, vi står vid portalen. Ja, kan ni samla skuggan då? Om han är redo med, om han är klar med loten. Klitter vi isär skuggan, gör två av dem. Vi klonar den staven då också, eller? By the way boys, ni som inte har cloaken än. Fixa runecloth till skuggan, så löser jag Essence of Fire. Jag har ett gäng på min banken, så fixar vi cloak till det. Mer vi vet inte. Lucky och Craven, vi sa ni neck. Prestors. Jajamän, jag har den. Lucas. Ja, den är till Sol. Grät Sol. Jag är utloggad för att spara på flask, så se till när jag ska logga. Jag ska se, alla vid på portalen nu? Ja. Eller jag. Det är full raids. Men alla ska ut, jag så eller så. Skuggan, du är med oss nu också, va? Ja, bra. Så ska du trada mig. Får inte att Luri drar 99 på Vile, det är härligt. Rätt så. Då så, kan hoppa ut allihopa då. 3-2-1. Fan, man hade fått en bra average idag om man inte hade dött direkt på Neffa. Mhm.
Samla chippen. Samla luckepucke. Någon warlock. Säg här när ni är ute igång. Tre stycken är utanför. Ja. Vem är det som ska ut ur raiden? Sol ska ut. Prime, kan du ge mig leader? Great, Sol, bra jobbat. Skuggan kommer leva också, eller? Chillar. Skuggan, jag kickar dig då. Eller är du klar? Bra. Är det fler warlocks som ska in i skuggan? Än de som är med nu då? Maruska kvar mot alla. Bara Napti. Vet ni boys, vi har ett löjligt högt snitt på folk i det här gildet för parses. Det är löjligt högt. Bra. Sådär, jag tror att vi kan gå in. Alla kan logga in också, som jag får. Alla som är i raiden är i raiden nu, va? Ja, precis, ska vara i raid. Behöver man pissa, alltså gå och gör det under trash-tiden eller någonting. Sätt follow på någon, gör inte som du, det fax. För någon frågar om vi ska ta ett break. Jag tror inte vi behöver det efter en timme. Nej. Bara, vi brukar inte göra det. Det är knappt. Ta, dra och pissa när det känns lägligt. Se till att du inte pullar någonting eller står med autorun i jättar eller något. Yes, buff upp. Kör vi igång. Aldrig lurig. Aldrig, jag är på tok för cool för dem. Jag springer in och göm dig. Kör på med det är du. Diamond Flask Warriors. Ska vi ånga på Prime, eller? Ja. Kommer första pullet. Jag vill ha en hunter som pullar åt oss sen då. Ja, nu förlorar vi ju Sol. Men Lucky, tar du den, eller? Eller Craven? Vi behöver ingen hunter, vi har mentor här framme. Ja, just det. Ja, just det. Ja. Följa upp dem. Thunder! Thunder! Där vill du ta Master Luther? Jag har typ... Ja, jag vet inte. Jag springer gärna med och healar det. Okej. Healo, kan du ta det? Du puttar på siffrorna och ger dem under Gimli. Flög du? Sumpusakia! Sumpusakia! Nej, men vad... Fy fan, vad kul! Det här blir jag glad av ändå. Nu när vi inte har någon buffs, det här glädjer mig. Måste vi samman honom? Jag hoppar där, jag kan hoppa hela kvällen, gubben. Där kom första damagen. Ja, det kommer en hund också. Mentor... ingen respekt. Älskar det. Nej, det trillar ni ju ner. Det är två till som trillar ner. Va? Ja. Det här är ju verkligen jättekul. Sorry, det där nere. Sympati hoppar.
Han hoppar ju samman där. Skriv 1, 2, 3, ni ska samman. Inga puls, ni vet. Nej, 1, 2, 3, ni ska samman. Alla Warlocks trillar ner. Det bästa hade ju varit om han stod på kanten med portalen utanför i luften så att han hamnade ner igen. Ja. Oh. What you fucks. Det här var kul alltså. Knuffa ner Argo. Det var ju folk som gjorde när jag och Micke spelade Vanilla, då erbjöd de oss samman till Black Mountain, stod de så att man stod ut över kanten och ramlade ner och dog. Jävla gudar. Kommer med alla world buffs och allting och bara, ah, nice, summon, fan vad trevligt. Så bara, blätt. Så är det i Vanilla? Ja. Nej, vi hade inga world buffs då. Nej, jag tänkte säga det. Vad fan spelar du i? Spelar du i Nilum eller? De hade nej, men de lyxiga buffen hade man ibland i alla fall. Ja, men då är det mer tur om du hade dem. Oj, vad är det här för någonting? Det är en ny ikon här. Det är en bättre story, alla hade varit. Ja, jag håller med om att det är väldigt jag kan fatta att tänka mig att någon hade typ World Buffs innan Nax. Alltså, de fattade typ då att det behövde. Vad säger ni? Behövs det fortfarande samman? Gå tillbaka och klicka någon då. Robert simmar väl kanske. Det är ingen som skriver. Jag bad folk att skriva 1, 2, 3. Det var ingen som gjorde det, så... Jag sa ju att gjorde det, han är väl samman då. Jag vet inte vem av dem det var, men någon jävel hoppar ner och börjar spam-heala mig. Så få upp paladinerna i alla fall. Jävla gudda till barnen jag var med. Du stannar inte och trycker för att hjälpa dem. Jag springer glatt vidare bara. De är healers, jag är tank. Det är så här det här. Så här är livet. Ja, tanken ska räknas. Jag tar under den här. Ja, wow. Jävla dålig du är. Tobbe, kör du Sunder Duty? Det vill säga både Maxa Sanders och skriker om det. Skrik. Med din skrik, skrikiga personlighet. Inombords skrik. Sander! Adam Sanders! Wow, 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 wow! Thunder! Nu är det fest! Mentor ordnar kalas! Ja, är den till Thunder Fury ikväll eller? Det känns ändå som det. Det känns lite som att den ligger där som ett tröst för att vi wipar på Ebon Rock. Ja. Ta en här då Tobbe, håll käft. Quickstrike. För det var Tobbes fel va? Ja, det var det säkert. Det var Tobbe som bodypullade, eller hur? Jag skrek inte tillräckligt högt. Nej, just exakt. Grabbar, det är en drake där. Jag bara, kan ni lägga Sanders på den eller? Vi tar på höger sidan mentor. Den här underwhelming reaktionen när Exidium tog första Songflowern. Fan vad schysst. Ja, jag får spela till. Åh, jämblödning. Åh, det är riktigt mina fingrar där kan jag säga. Hon är förstående. Men, ja, nu lirar ju, verkar ju han ha gone AWOL och lirar inte mer. Men han skäms fortfarande. Det, ja, men det var ju så, det låg ju i personligheten också, för han pratade aldrig någonsin på disk. Och så var han den enda som inte var på disk heller. Och så kändes så irriterande. Det här var pre att Holsten var med på World Buff-tåget, så jag kunde inte sympatisera med er då. Men hade jag varit med, alltså helvete. Ja. Då hade du åkt hem till den. Grejen var att då hade vi inte samma logistik som vi har idag heller, utan då hade alla liksom tagit av sina DM-buffs för att ta sig dit, tror jag. Mm. Och alla sprang runt liksom som liksom alldeles virriga i Fellwood och visste inte ens vart blommorna var. Och så var äntligen hittade vi en blomma och bara yes! Och så, det var 5 minuter innan vi skulle vara i Stormwind. Ja, jag kommer ihåg. Ja. Jag kom in bara... lagom till att det var... krig. Ja, och hans kommentar var, fan vad schysst grabbar. Och han skrev det i sig liksom, fan vad schysst. För er som inte var med och hört historien, alltså vi står i en ring, 10 boys, och väntar på att Argo ska räkna ner. Han får en summon, kliver in och bara, ooh, trycker. Nej, fan. Om du både pullar nu så kommer du få imps också. Det är, jag tror att det är bättre. Bling! Tack. Fan, du skrämde upp mig. Bling!
För övrigt har ju du mycket länkat det sjukaste jag någonsin läst i mitt liv, den där Cyborg Orgasm Gate. Nej, det är det sjukaste jag läst i mitt liv. Vill ju sluta leva alltså. Ja, jag funderar på att sluta andas spontant. är det värre än de här Insta-stories som man tvingar oss att läsa? Ja, nej, men alltså, det är mycket alltså, värre. Men jag blir så besviken på mänskligheten bara. Alltså, jag tycker det är så tragiskt att sådana här människor finns. Kan ni ge oss lite kontext? Too long didn't read. Är det någon, ni kanske vet vad rollspel är. Man sitter på bord och rullar tärningar och så har man en spelledare. Berättar saker. Spelar de ett science fiction rollspel. Och så berättar spelledaren om att de möter en karaktär som stoppar in en grej i nacken på en av spelarna. Så att det ger henne jättemycket stimulans så hon får en form av cyber, en cyborg-orgasm liksom. Och när han sitter och berättar det här så sitter de och gapar och bara what? De ser helt häpna ut liksom. Så visar det sig sen att de blev jätteupprörda på honom för my player did not consent to this orgasm, och så lämnar de gruppen och rape, I got raped. Och betedde sig som att det var hon själv som hade blivit raped, var på den här jävla kucken till spelledaren, bad om ursäkt, sa att han skulle gå någon jävla typ, jag vet inte vad han kallade det, terapi för vad han hade gjort mot sin spelare, och han skulle gå safety training 3000 och jag vill bara ta människokortet från dem, stänga ner hela fabriken. Fy fan, vilken vidrig spelledare alltså. Chilla, pulla inte. Eller vad menar du? Va? Alltså, det är så jävla tragiskt alltså. Och så typ lämnar hon ett jävla statement efter. Tack, I couldn't believe my ears. Ska vi köra på den här pullen eller? Zacka är bra på den här pullen. Ja, kör Zacka. Fan, får jag alltid ta de här jobbiga grejerna för. Ja, fett jävla jobbigt faktiskt. Jag tar skall, by the way. Nu! Så fram lite, eller? Nej, men det är bara de jävla hundarna som är... Interrupt, eller vad säger interrupt in this spell? Spell next side. Next side. Bra. Vi vaknar på rätt sida då, Rogues, eller? Helvetes. Bra, Matt. Kör på. Vi vann, ja! Vivian. På tal om något annat. Micke, när får vi hemma videoträning? Eller hemma träningsvideos? Är inte på G, eller? Jaha, eller hur? Jag känner att du blir lite chockad att det kommer upp en challenge-video från mig. Lite. Jag trodde ju att du skulle dra ägget åt rätt håll, alltså du vet så, alltså åt andra hållet. Vadå, gjorde jag det lätt för mig? Jag tror det. Nej, det är fan svårare om jag får det på högkant. Då behöver jag inte ha lika mycket gains för att krossa det. Känns ju som att du vet, om man tar det på, alltså på längden eller om man ska säga. På höjden då, om det står. Du är ju livrädd att du ska lyckas. Vänta lite, har du mosat ett ägg med händerna och gjort det på... med biceps? Med biceps och gjort det på Instagram. Med den långa sidan? Nej. Liggandes. Jag ska kolla in detta här. Det är ju inte det som är det bästa med videon för övrigt, men jag säger ingenting. Börja spamma för Fear Ward. Det har de faktiskt varit duktiga och gjort sen innan Lucifer. Wow. Ja, faktiskt. Jag ser det. Jag har 7 minuter på mig. Givet till mig. Men inte till Zacke. Nej, det hände slapp man ju när man valde bisklass. Men vad är det här? Varför måste jag pulla för? Vänta dig och kolla på min challenge. Då gör vi så då. Oh, dubbelgrupp. Nice-u.
In med den andra. Loss. Jag har hjälpt honom. Fortsätt att wea på dessa här. Kan vara så att de ställer sig upp igen. Ja, det kommer en. Skalle tillbaka. Never ending story. Och en till. En till. Två till. Det blir jättekul. Ja, vänta in alla. Sluta DPS cirkel. Jag är ju så sjuk DPS så vi kan ju... DPS är inte cirkel. Okej. Okay. En kvar. Jättemycket mana eller när det stackar upp så här. Nej. Vi måste vänta, vänta. Nu. Ja, nu. Vi måste alla ner från cirkel, kommer dö snabbt. Jag har så mycket stacks nu alltså. Melis, gå på de som har högst hopp hela tiden. Byt till de som har högst hopp nu direkt. Nej, fan! Ah, det här är illa. Nu måste vi försöka hinna. Nej, det går inte. Vänta, jo, det går. Ja, det fan. Mage just bara... Sluta AOE, så tar vi ner dem som är jättelite HP och låter dem respawna. Ja. Ja, jag Var det mentor som drog en extra pull eller bara för att Argon alltså, kan någon poppa mig? Kan någon poppa mig? För att få bort stacks. Vänta nu då. Ingen där med prime, upp med prime. Poppa om ni ser en warrior med mycket stacks. Kan jag poppa prime? Han får redo att plocka bort den. Ja, det försvinner. Alla melis på kryss och AOE. Ja. Alla med liv på kryss. Tabba tills ni hittar någon taget som har mycket HP. Ni får inte döda något som dör för fort nu. Jag vill inte ha en enda jävla execute nu. Ingenting sånt alls. Första ikonen. Ja, då borde det funka. Det här går bra. Fortsätt slå. Så, ja, fortsätt away, fortsätt away. Fortsätt gilla. Ja, verkligen. Man är inne på andra rundan av consume. Ja, men precis. Faktiskt. Ja. Bra jobbat, Mentor. Tack. Bra hetsat, Argo. Tack. Ja, fast det var... Du ger dig fan. Det är direkt fel! Gillar du? Sätt dig ner. Okej. Men det gick. Havok på de här DPS, alltså. Men ni sitter och ler så jävla brett just nu, va? Gilo och... Argo, hur var det Mages lät? Va? Du gjorde ett härligt ljud förut. Mages sitter så här. Är ni... Vänta, Kriven. Ressa matte. Fan. Låt mig dö. Det tar så jävla tid att ressa matte igen. Det ska vara mycket man som ska upp. Ja, det är ju så. Tre som måste samarbeta. Jag är sjukt morgontrött när han vaknar också. Det är ju också verkligheten. Jag är världens morgontröttaste individ. Jag tror faktiskt du aldrig vaknar. Exakt. Jag har ju typ inte varit pigg sen jag fyllde 15 heller. Nej, alltså, jag tror seriöst, du har ju varit alldeles sovande. Varit liksom perpetuellt döende. Prime, har du recklessness eller? Ja. Ja, kör ready check. Nej, jag skulle gärna vilja få... 22 sekunder på min diamond flask. Okej. Okay. Sure. Net. Man går det så här fort, då kanske vi får med i ZG-tävlingen. Jag försöker mörka. Ja. Ja, vad säger du, Prime? Ja. Kör! Woo. Nu ska jag ta den av dig. Thunder. Jag hade ett till. Det blev jag med direkt. Nej, jag... Ramla av kartan. Tack, Blizzard. Ja, det var den. Kritbuff. Fuck.
Vad är det? Vad händer med Zacka? Ja, det var en bra jävla fyr han fick till alltså. Jävlar. En katt som är glad. Nightless Lady Repenter du. Är någon som dals här? Vi skiter i dals. Följde igenom marken alltså. Ja, han fyr upp mig i hörnet, upp i bergjäveln och så bara, woh! Goodbye! Gillar du bara ge pants till Luri? Jag vet, jag tror inte de behöver pants i och för sig. Alla har väl typ telefoner. Gillar du bara att du slänger all ord på dig själv eller någon annan och så springer du vidare? Klurig direkt, va? Vad snackar de? Jag menar till två fan. Mentor, nu är det business as usual. Nej, eller det är det inte. Jo, om Tobbe är här så är det den. Det där näcket, sa du det, Prime? Ja. Och Tobbe? Jag tror Tobbe har det också. Det där steadfast might, bla bla. Det vet jag inte. Det. Som får ligga på bank. Jag ger det till den här. Ja. Bara folk rollar på det. Har du det på dig, Gilo, eller? Bara länka och skriv roll. Fan, vad skönt det är att vi bara får Chromatically Tempered Sword för övrigt. Då kanske vi slipper att nyxa på lite sikt. Inget här, jag är glad. Fyra bags. Jag behöver en bag till. Nej, du ska fan inte ha en bag. Va? Bank. Nej. Jag bestämt det, du får inga för. Jag behöver till banken också. Nej, sluta nu. Det är ju guildbanken. Det är ju enklare att bara göra en ny karaktär. Va? Jag tycker det är abuse the system. Kan man det? Mord på öppen gata. Släng lite buffs på sacken i söta sen. Det vore uppskattat. Toss a coin to your witcher. Kan ta några pallabuffs om det känns okej med er. Thank you, boys. Har inte alla rogues pants redan? Jag tycker vi har fått dem ett par gånger. Rolla nu om ni inte har dem. Ja. Bara rolla ut den där klon också, eller ge klon till... Eller Prime, har du redan en Eskanders Claw i banken? Nej. Fell out bracer. Men vad ska han med den till? Nej, jag menar att om han, för den är unik, så om han har det så behöver, borde han sälja den så att vi kan fortsätta sälja den. Jag tror inte jag har den. Gilo kan säga den till dig. Funkade det? Ja. Fy fan vad skönt med, alltså tankingen funkar så jävla bra nu och pulsen och allting. Jag bara märker ju inte behöver bry mig alls. Jag bara slår på allting. Det är det här jag, det är sjukast, det här jag älskar med spel. När det blir
där det blir som ett jävla tåg, för att det, då påminns man om liksom hur vältränat man har blivit som grupp också. Mm. Du menar när slentrianen infinner sig, då älskar ja, man. Ja, men alltså så här, jag tycker inte det blir tråkigt. Jag tycker det är snarare kul. Mm. Samma med single player spel också, när man har blivit så jävla ace på typ Dark Souls eller någonting, som man bara joggar igenom skiten. Men framförallt när man vet också att det finns annat runt hörnet. Det är ju annat, ja. Antar jag, om man hade kört igenom Nax och så vet man att det inte finns något annat och så är det så här i Nax liksom. Ja. Då tycker man kanske inte att det är så jävla kul hur länge som helst. Bygg lite rage, Saka. Jag kommer behöva gå ut för att fappa ändå. Aha. The struggles. Glorious. Jävla björn. Fan tog jag inte jag ser ju framför alltså. Mig. Jag ser ju framför mig hur du sitter med två stora tassar och försöker öppna en flaska. Som den där björnen du vet som står och flippar den där pinnen som en ninja så här fram och tillbaka. Ja. På zooet där. Alltså, så ser du ut fast med en burk. Ja, kallas ju Nalle Pu liksom. Det är ju inte för inget. Yes. Ja. Ja, spring. Ja. Ring of oj. Spell power. Mental. Vi tar dem här direkt till vänster. Bra, det är bäst klurig. Så vi kan pulla från den här sidan tycker jag. Jag vet inte ens längre om Argo är liksom ironisk när han säger sådär längre. Efter alla gånger man har varit liksom och fått Black Diamonds i BRD. På ryggen menar du? Ja. Nej! Stundat! Tobbe. Sluta sno rampljuset. Vänta tills du får din Thunder Fury igen. Det känns som att Mentor on a mission idag eller? Helvete vad det pullar. Det är som att han är bajsnörd eller någonting. Och han har aldrig haft det så roligt. Du är inte och fnissar. Exakt. Just det där ljudet. Oh, Tobbe tar det ur Chris. Jag är stundad. Nevermind. Tillbaka. I'm back! Det är oroväckande att se att Gimli på en warrior bara plöjer ur sig skada som det vore... Jag vet inte vad. Det är oroväckande rätt ord. Han är ju hackad. Han kommer ju sprinta saker om han får lite gear. Ja, nu är jag full. Låt mig. Jag hinner aldrig disenchanta för Johnny pullar ju som en jävla... Gud. Ja. Tobbe och Saka, tankar ni då? Ja, kommer hund från tunnel. Jag kommer nypa hunden här. Tobbe skalle, Saka kryss. Oh, två kommer du. Två vovar. Två hundar. Jag tar ihop dem. Lite jobbigt gör det eftersom de andas. Det klarar vi. Kolla! Cirque du Soleil! Så jävla kärft. En jävla Voltron, fan.
Nu kan du trada mig igen, Nilo. Se till att ni pullar samman nu, bara sen ett gott. Lugna mig! Nu kan du inte trada mig. Jag är med igen. Ja, okej, bra. Då ska vi vänta. Go, go, go! Tobbe som håller på och mumlar. Hopp. Gubbmumlar. Som någon som läser tidningen liksom på morgonen. Ja, förlåt då. Du är fan inte förlåten. Ja, men det är en kille som uppmuntrar till att prata om Sanders. Och så nu får han skit för att han mumlar om det. Han kan väl prata istället för att bara låta. Nej, jaha. Vad säger Jimmy om manan då? Finns det manan kvar eller? Ja, det ser bra ut. Yes! Han är mammade direkt. Bara kör bara. Så. Steppa bak lite där. Jag vill inte ha det så tätt in på. Han aggrar på långt håll. Kör Diamond Flask på den här Vargo. Ja, det lär vi göra. Vad fan, jag har den här i bags. Jag antar att sacka, eller vad heter det, smacka kanske har den. Congrats Manny. Vad sa du, smacka, vill du ha den där då? Nej. Nej. Nej, jag tänkte till PvP eller någonting. Om den är bättre än vad du har. Kan vi... Jag vill gärna ha lite rage när vi börjar den här fighten, så kan vi... New Might Warriors. Targets är det då? Har alla Warlocks sina targets? Skriv ja. Sakka, du ska och... Ja, bra. Då kör vi. Vi kan ta runda. Och vi dödar inte skall, utan vi dödar Gar. Skall och kryss tar jag. Ja, kan vi få någon som bubblar, Robban? Cirkel och kan. Nej, du har blå och cirkel på banish target. Gar! Hallå, jag har inte Gar, grabbar. Tack. Matt! Yo! Vad är det som händer? Varför sitter han fast på Sakka? Ja, ah, förlåt. Ja, oj, jag tantade för att få dem på mig. Jag trodde inte han var lagom nära. Nej, det är helt vad som händer det. Sorry, casters. Jag satte skall till dig Tobbe sen så att alla kan springa på samma. No. Snyggt. Oh, talisman! Jag har skall uppe vid väggen. Vili står med ryggen mot väggen, inte mot rummet. Prime, du kan komma och hämta en av mina. Ta krysset. Står den i krysset. Behöver inte rebanisha mer.
riktigt bra DPS av Nexe och Westerberg. Kul att se våra nya Warriors alltså. Kan du avgöra dem här eller? Det blir så jävla mycket explosioner. Sluta tånta! Jag tåntar inte. Så här gör man när man tåntar. Kom hit ska jag visa dig. Det är som slut på mana-kontot från oss de flesta. Så det är lite jobbigt när alla ska... Nej men skit i att heala Mili. Då får bandagen. Tinder. Nej, det var min gubbänk som ville prata. Där då? Colin är den största ettan av. Gil var knäckt koden för att bli resad snabbt i alla fall. Hej Elin. Vet inte hur länge sedan du skrev det, men hej på dig. Nej, vad fan, vi fick ingen bindings, kan jag säga nu. Mm, det var synd. Sen gaddade bussen igen. Det går bra. Vi wipade just bara sig. På IPVL när det gick skitbra. Kommer back. Jag vet inte om du såg det. Grasschippen. Har vi buffat klart faktiskt, kanske vi har. Men Mage har råkat stå för nära på Eborok och råkat pulla honom. Han har lila fri här. Ja, det är en skitbra tid. Också. Är jag lossad eller? Det är bara en... Men jag tror jag element, var en... De här kommer droppa samtidigt. Ja, jag står på Micke hade inte på sig Onyxia-kloken, så det var rätt så kört. Jag tror jag har aggro på grön, för jag har slagit och tånt. Men det gick jävligt smidigt fram tills dess, faktiskt. Sanders. Dock väldigt dålig loot. Jag ser drogstunden här, så det borde vara lugnt. Hon har droppat en enda del för Priest, så det är lite surt. Man borde bara stå och göra frivolt för den där rustningen. Hobbe så löser det sig. Åh, oh, E-tank. Vart är han? Ja, han dragit upp nyss. Nej. Sack, jag såg inte när han susade iväg. Ja, det är antagligen... rätt länge. Så att du lilla behöver vara med. Det skulle jag nog tro. Du ger oss tur. Kommer gärna, så spring inte ut för långt.
Ja, andra grupperna. De är jävligt lite mana nu, så. Eldar i alla fall. Så, kör vi. Kör. Fick vi. Ja, det var nog tre hunters idag, tror jag. Förut, utan att ha bytt ut några nu. Craven, backa. Lucke och Sol. Nu står han och skjuter automat heller, så om ni undrar varför det inte händer. Jag fick. Du kan ta en tomme, bra. GZ är Substar, by the way. Verkligen. Väl förtjänt. Riktigt nice. Ja. Aj! Hormus. Snabb res på... Raskovic. Parkera petsen där jag står nu med Hunters, är ni snälla. Kan jag ta Geddon nu, Gerbs? Ja, gör det. Okej. Okay. Ink. Ja. Lite ryck i starten. Så. Två Sanders till. En och bra. Robert. Andre har fått bomben. Kom närmare lavan, casters. Meli också, ni står nära explosionen. Fint. Rasmus. Glöm inte dispella casters här också. Jätteviktigt. Nej. Men lite scenarion. Tröstpris. Yes. Ditt. Alltså de här jävla drygrejerna. Yes. Det är helt sjukt. Heal upp. Drick upp. Hur fan är det möjligt? Det droppar ju bara massa jävla drygloot. Det är ju öga kvar här. Vänta till. Dock har jag hela tier 1 redan, så att jag suktar enbart efter mina T2 legs. Det kommer vara en fet upgrade. Ja, vad väntar vi på Prime? Ingen, så jag väntar ju, jag vågar aldrig pulla. Fick 3 stycken heals, alla för 1994. Är någon här som är född då? Jo, jag känner dig. Har vi så unga här? Sådana fall 96. Annars får ni rulla på Omnibag bara ni. Ja, men de... Yes. Tack, jag håller också... Tror jag har fått... Arkin Protopop ni som har nu. Jag tror jag har fått 2 legs sen började raida. Undvandra ner. Det är Eldar och Messias som gör roller mot Messias. Jättebra, vänta. Och förlorade. Och sen tog han läggsen och slutade. Det är skitbra, vad har vi inte sagt så förut? Nej, men då. Akta. Ta han till högra kliver istället. Less. Luck. Den är tråkig. Jävla Messias. Oopsie. Grillad raid.
restid på Recklessness Prime? 4 minuter. Okej, okay, ska vi fortsätta klära lite uppåt då så vi har Reck på Recklessness? Vi måste få flytta honom lite till. Jättebra. Så är det påsktid, kan man prata om den jävla messias. Det är långfredag, det var ju det är ju då han dör, messias. Vi kan ta en grupp här uppe. Ja, perfekt. Han, förhoppningsvis gäller det även han. Nej, nu blir det lack. Man snor inte loot och sen slutar. Fan, det är mycket som händer kring dig idag, Zacke. Hoppar i lavan och hoppar genom världen och dör på världens lättaste trashpack. Ja, oh, den kan vi ju inte lägga på mig däremot. Kanske inte rättvis, men man kan. Det tycker jag är kul. Nej, man kan gärna. Det tycker jag är kul, bara. Ja, ja jag vet. Jag är Argos personliga boksäck. Ja, det är härligt. Det känns nog knappt, han är ganska liten, Argo. Tobbe tar i kryss. Ja, 680. Prime håller på att gå ner. Jag har bara misstag, jag är dum i huvudet. Misstolkade helt min aggro ring. Sorry, healers. Tobbe död. Oj. Fan, synd om Tobbe ändå. Kan vi få ett healstopp på Prime i fem... Eller vill säga på Argotic i 5 minuter, tack. Hur mycket... Ja, sackar jag tillbaka. Bra. Vi har fortfarande 2 minuter på Wreck, vi kan ta flera här uppe i Wrecken. Ja, jag tar tillbaka det, jag önskar inte livet ur messias. Fulla buffs då. Vi har han färdigbuffad. Du och jag står här Prime, vem tankar då mobben? Ett så kallat Janne Långben moment. Sakja, jag vill inte dö igen, tack. Thank you. Nu har vi lite döda, så nu kan vi inte chainpulla. Nej, ta sista en del här så kan vi gå tillbaka sen. Och... Mm. Lilltån, hoppas jag. Det är extra ont. Ska vi ta honom? Nej, ja, men ta honom då. Nej, vi är redan på huvudvägen. Men då den trista... På med Diamond Flask, så nu. Försök köra en jävligt koordinerad pull här så alla kan, så alla är redo att börja. Jag vill inte att ni springer med mig som ni brukar göra så där jävla tight. Ni får ha typ 5 meter i alla fall någonting. Kan vi köra en tank som står kvar bland range då? Det här bara i pullen liksom. Ja, det är oftast melee som håller på att fucka upp nu de senaste pulls. Okej, okay, jag är redo. Vänta. Sådär. Jag är redo också. Pre-poppar ur räck. 5, 4,
Sanders. Yay! What? 23 sekunder! Hur fan fett. Alltså seriöst, jag glömde göra execute så jag hann inte se att han gick ner under 20. Nej, jag bytte till Berserker Stance. Han får in en execute, sen var han borta. Ja, vad sjukt alltså. Vänta på doggen eller ska vi köra gruppen? Okej. Kör vi. Hunden vänder. Vi drar dem bakåt. Ja, nej, men fortsätt ta dem där i spär så tar vi den på fly. Tobbe är med på första banished nära. Ja. Blockan. Tobbe tar hunden. Äpplet är rädd. Det där är grön. Det där är grön. Heala Tobbe nu då. Re-banish. Alla på hunden. En 137 heal av dig, Eldar. Yes. Tackar mig för. Års födelseår och D-Toad och man. Perfekt. Hon är 14. Vad heter det? 420 så. Incoming, suck you, bitch. My Brooks. Yeah. Det är ingen som vill ha dem där, Gilo. Det är bara Sakya, eller vad säger jag? Argo? Ja? De här handskarna du har, har vi fått ett par sådana eller? Nej, de har alla. Eller du och Tobbe kanske inte har. Nej. Tobbe är näst på dem. Eller nej, nu har jag i och för sig satt Nexai och Gimli på dem, tror jag. Okej. Okay. Nu behöver inte jag egentligen ha mina Might-handskar. Eftersom jag har 3 Wrath med Bracers. Och jag har Hit på grund med alla andra gear. Men du kan väl låta, för nu, du har ju Wrath-handskarna du kan ta då. Om du kan låta, för det är under parry. Kan du låta Westerberg och Nexai får först och sen kan du. Kan du länka dem? Är du snäll? Ja, smakar bra. Ni kan tanka eldgrejerna tillsammans. Stå inte hela. Akta hunden. Skit, chilla med den. Vi springer in i elden, Meli. Väldigt mycket. På... Min rage bar går upp då. Flame guards, jag skiter i din rage bar. Jag har dött på grund av att heals saknades. Okej, ja, men de är ändå jävligt bra de där, Argo. Det är crit och attack power. Så det är fantastiska TPS-handskar. Eftersom jag, för mina Wrath är ju bara tank stats på. Jag har inga problem att ge den till dem, det är bara att jag ser dem aldrig droppa, så jag trodde de var rare. Det var någon, två veckor i rad tror jag vi fick typ 3 handskar på raids och sådär. Så nu var det dock ett tag sen. Det är inte hela världen, jag klarar ju TPSen nu, så det är bättre att vi stackar andra. Jag kör Wrath-handskarna där i parry. Parry ökar ju din attack speed. Det var med.
Ja. Vad kör du för ringar, Prime? Master Dragon Slayers och Bacuria. Okej. Okay. Har du... Du har väl Exalted av eller? Nej. Va? Är du hög, eller? Alltså, din jävla släker. Vadå släker? Hur mycket hit? Då hade du kunnat fått 16 attack power och 1% crit gratis. Så. Ja, ja. Jo, men min poäng är ju att hur du än vänder och vrider på det så... De där... Tack vare att jag har ringarna jag har så kan jag ta de där handskarna istället för majthandskarna och få en enorm... kommer. Där. Ah, ja, jag menade att om... Ja, jag menar att jag hade ingen jobb där när AV var populärt så jag kunde spela varje dag. Du kör till helgen så var det varje weekend. Kuksugare. Ta Rebanish på han närmast grön nu. Hur mycket hit har du? 8. Oj. Det är mycket. Ja, fast som tank så är det rätt chill att ha bra med hit. Jobbigt om man missar sina. Du ska ha 8 som warrior och 9 som druid väl? Är det inte så? Nej, 6 ska jag. 6 som warrior. Jävla lyxsvärd och human. Jag är för att jag är human, säkert. Ja, just det. Annars är 9. Buff upp. Här var det... Lawbringer. De säljer för typ 40 guld nu. Ja. Prime? Nej, jag och Kleffe. Fan vad trevligt. Jag har inga planer att interrupta Kleffe, så det är bäst att sätta det. Ja, men då måste jag vara i Berserker stance. Okej då, fine. Nej, det är lugnt. Ska räcka med en interrupt? Cheerdy har alltid satt en hoppspark i huvudet på mitt target. Får du också göra det? Är vi redo? Ja. Kör vi. Så jävla redo alltså. Dura, snyggt. Hjälte. Vad gör du där ute, Tobbe? Ja, Hunter som bestämde sig. Änskar. Är det så vi beskriver det när vi tappar aggro? Ja. Sander. Ska börja med det. Jag gillar det ljudet när man dousar runorna. Colin har väl dem, eller? Ja. Han har redan. Vadå free for all? Alla har väl den? Har du inte koll på dina rogues? Sopa. Vad fan är det där? För helvete! Jag vill stå och snurra. Det kommer en björn! Kita, ser det där bältet bättre än vad du har just nu? Ja, bra så. Jag såg inte att du rollade då. Jag skrev ju faktiskt roll förut. Men Smacka, du kommer inte använda det här alltså i PvP mer än vad du använder idag. Det var det jag var ute efter. Nej. Nej, men då så. Gratisoid. Smacka, hur har det känts med proc? Procar den mycket, eller? Just det. Ja, det är svårt att komma. För
började du prata så gick åskan här i mitt svärd samtidigt som du började prata, så jag har ingen aning vad du sa. Ja, jag ska leta upp någon weak aura så man kan se lite sådana där saker, typ den och annihilator. Kanske man kan få upp lite tydligare kring sitt target. Ja. Kvarn. Kvarn säger att han känner proxen i alla fall. Ja, oh, nice. Ah, coolt. Det är ju rätt bra alltså. Det är ju ändå 15 sekunder. Det är ju som att ha en DPS trinket varje pack liksom. Ja, det är fan nice. Alltså nu så, det kommer ju, när vi får Bloodvine då kommer det smälla. Nu så är det ju chans att man resistar så jävla mycket på de 5 sekunderna. Men sen ja, det är sant. Det är helt sjukt vad vi disenchantar gear nu alltså. Ligger en weak aura för trocken i Sandalari Tribe för alla som vill ha. Nice, tack. Kan vara bra för casters också att se när den procker, tänker jag. Ja, typ Shadowburn kanske, eller använder man det? Ja, kan använda den på den procken. Nej, men det! Barn! Du hinner inte, Ilo. Du hinner inte. Gör en Frostbolt istället. När det är en Reaver, behöver vi egentligen banisha då? Onödigt damage bara. Ja, fast på om Tobbe tankar menar jag. Den kliver ju ändå. Jo, ja, men han kan ju tanka bort honom menar jag. Bara, jag menar bara att det är onödigt med banish överhuvudtaget. Så har vi det där var en extremt redan. Kort banish, eller var det bara en early break? Jag tänker just på Riven kan vi börja skita med det så får Tobbe tanka den från full Sanders när vi byter till den. I vilken patch var det till så att man kastade banish igen så försvann det från targetet? Det är väl typ senare, alltså inte ens är det långt TVC eller? Katta eller? Nej, funkar inte i TVC. Funkar inte i Votrik heller, tror jag inte. But I don't know. Rapa och äckliga, förlåt. Diamond Flask Warriors. Alla redo? Kan vi chilla lite på Flask bara, eller? Den här fighten är knappt en minut, tror jag. Ja, förlåt, jag vill köra på det också. Bytte förra gruppen, jag är så jävla pro. Oj, jag har kört med Onyxia Scale Cloak till sen. Jag med. Ni får inte ta av den där klocken någon gång. Nattigt springer upp den här också. Måste fan börja köra med en showklock medan vi kör. Ja, faktiskt. Vi kan köra det. Vänta lite. Yes. Vänta. Så. Vänta. Yes. Vänta. Vänta. Sanders. First person. Gimli! Så ja. Kolla! Asher, Asher Sun. Nice.
Har vi folk ens som behöver den längre? Seriously, är du? Ja, just det. Men jag vet. Jag vet inte, jag kör det. Kjell har ju kotten dock, den kan man ju inte gå bort. Ja, fick han den? Jimmy trycker på bra. Ja, jävligt bra Jimmy. Hade du räck Jimmy eller? Ja. All right. Hon får ju ta sina chanser. Ja. När ingen annan har det sparat. Ja, det är så svar han har alltså. Jag älskar Jimlus så här engagemang. Ja. Ja. Det var ju coolare om jag inte hade haft. Hur ont brukar de här elitsen göra på våra tanks, de som tankar två stycken? Fråga Eldar, för jag ser aldrig sånt. Åh, jag vet faktiskt inte. Har du en stone? Inte ha så mycket tank där, så. Hur är det att tanka tre, tänkte jag, istället för två? Svårt att plocka upp i början, utan att han springer lite först. Ja, skit i det. Vad var målet med tanken? Nej, jag tänkte om jag skulle få DPS istället för att tanka. Men skit i det. Alltså jag kan ju plocka två och Prime kan plocka två. Så dödar vi en av dem och sen... Ja, fan det är skoj. Nevermind. Tänkte jag kunde springa och leverera den andra till Prime. Det blir bara jobbigt. Kör en red check. Nej, fitta, det var inte meningen. Sina targets, eller? Yes. Yes, vi har fått Paladin som kutar in då. Så chillar vi DPS lite grann i början här. Okej. Tobbe dog. Ja. Jag har bossar och alla på mig nu. Det blir spännande. Ja, spring inte för långt bort då, Prime. Spring inte för långt bort. Nej, jag står still. Och jag har en caster på mig också. Ja, den... Okej, okay, jag får ta den efter den här då. Nu har Tobbe boss. Ja, bra. Gå ta casters istället. Släpp kryss. Det är boys. Skit. Det är skit. Nej, men ta det lugnt. Ta det lugnt, hörni. Vi dödar star nu. Ja, men jag hade en grupp. Ta det lugnt. Kryss. Kör vi på som vanligt. För er nya som är med så brukar vi döda casters först. Så följ efter Argo bara. Eller hur ont får jag nu? Jag har ingen aning, jag bryr mig inte om dig. Okej. Ja, vi dödar den här med dem då. Det är ju inte jätte. Woho! Hello. Vi är på milen nu. Tror du kliva den där lite grann eller? Dra åt helvete vad han dog. Fan Tobbe, du hoppar rakt ner i köttkarnen du bara. Gillar att lägga allt på dig själv och kuta bara. Var det den där Robert som var så feg och gick in i bubbla? Jag vet inte varför. Jag var två på in.
Börja trada era class leaders 15 guld. Ingen ring. Fan, man måste harkla sig. Tolt. Jag är lite raspig alltså. Napti, ni kan ge till Prime. Prime eller till mig, den som är närmast. Jävlar, vad snygg man är i rap-axlar då. Tror du springer och hämtar laddare? Det ligger ett pet kvar här. Ja, nu ska vi se. Det blir några legs. Kvar samma not mycket som när jag började. Hör du, koksmikel? Jag har redan glömt bort vad det var. Koksmikel. Ah, fan att vi inte har kvar den karaktären. Bästa namnet. Sätt en stjärna på mig. Trade mig. Mm. Det är lite spännande. Antagligen kommer jag väl inte få. Ja, jag har kört hela raiden med en PvP-trinket. Så bra. Fattig. Fan, lyckas du få på det där hela tiden? Det är ju för magmadar. Hur lyckas ni glömma cloaken ibland, undrar jag? Nexa, du behöver inte... Ja. Det var item racks fel en gång, och så sen den här gången var det ju... pullen innan. SBS, nej, som det heter. Jag ger aldrig upp. Kom igen nu, legs. Kom med timer flasks. Vi kör melee in hela tiden nu, så kör vi taunts istället. Får ni skrika till om taunts failar. Yeah. Kan du sluta vara AFK lur eller? Var är han någonstans? Han är bäng. Han är ju här. De är gick inte trade. Jag kör igång då. På riktigt. Jörk. Do it! Fire is aura på någon av er paladiner. Zoid eller Rocket Boy. Vi drar till Onyxia allihopa, vi kommer inte splitta, det kommer gå jättesnabbt. Så... liva gärna inte. Stanna kvar på det. Känns som att du håller på att muta någon. Det kommer gå jättefort, jag lovar! Så är vi kvar inne, eller?
Ja, vi kommer stå kvar inne. Låter dem få lite trött nu i början bara. Zacke och Prime, kör ni tont, alltså att ni pratar i voice och säger när ni tontar. Vill du ha dem konstant rullande eller direkt efter en knockar du tänker dig? Direkt efter knockback. Ja. Ja, jag direkt efter knockback att den som inte blir knockad tontar. Yes. Ja, ja. Det är lugnt. 3, 2, 1. Thunders. Nej, jag gör ingen skada på mig. Jag får ingen rage. Nej, Zacke tar just nu. Ja. Uppe Zacke. Tonta. Hade redan tontat. Han är fast på Zacke. Ja, Rashke dog. Det var det. Han fick aggro och dog. Det var det jag menade. Tonta om du kan. Men han är på Zacke. Nej, jag fick aggro. Jag säger bara tont när... Han vände sig om och slår på han den vände... Jaha. Jag har fortfarande aggro. Nu är jag död. Ja, men det där, alltså, där tontar vi ju direkt. Min tont är på coola. Jag tontade direkt där, jag fick det. Under där han slog dig, Argo, så var min tont på han, alltså som dot på honom. Ja, men ni behöver inte prata emot mig under fighten. Nej, jag säger jag tont bara... när jag får aggro, och så säger jag tont när ni inte har aggro. Jag säger inte ja, tont. Jag pratar inte emot dig. Jag bara förklarade att tonten låg, att han vände sig om och ändå slog ihjäl dig där. Ja, nej, men jag... Jag bara berättar vad som... Vi tar det om en sekund. Ja, absolut. Det var inte det jag sa, att jag sa till Prime att han sa emot mig. Skitsamma. En till onslaught! Jag får lite hype eller? Ja, det är fan skitkul. Bara en. Han låter så jävla nöjd. Bara Simon en. Bara, det är skitkul! Mm. Essence of Firelord är min, tror jag. Visst tar du din, Tobbe? Ja, då ska den till mig, Gilo. Essence of Firelord. Jävla skitlot. Tack. Skönt att vi inte ens vet vad som droppar från dig i Domo. Tror jag har Shadow Damage Belt och någon Cloak. Jag har full bag. Gör det iskall.
tänkt med Z-tag nästa? Direkt efter MC så kör vi Onyxia i morgon av tid liksom. Vi börjar väl med en direkt på onsdagen, sen du sätter efter 9 timmar. Fick vi bara 2 element i mål, eller är det någon som ruvar på några? Ja, det var väl skuggan som var loadmaster då, tror jag. Ha det gött, Elin. Tack för att du tittat. Grats, Kitas. Jävligt väl förtjänt. Geten har fan riktig jävla girth alltså. En vanlig get. Som en jävla fransk baguette. Man. Det är som en jävla cyborg. Cyborg dong. Kul med onslaught. Fan vad bra. Då har vi bara 3 warriors kvar som behöver den. Jävla snuskig loot på slutet alltså. Bästa ransom. Ja. Fireproof cloak. Förra Ragnaros var ju som en jävla... Jag vet inte vad.
Rogues kanske vill ha fireproof. Nej förresten, det var inget. Och Nyxia scale clock. Använd mig. Tänkte på firemo. Nej, jag vill ha shoulder sen. Ja, fan förra var det också onslaught. Förra. Just det, var droppade domo. Bajs. Tror alla som är med har den. Gila. Tror Larsa behöver den. Sword of Seal, nu ska vi se vad den här säljer för oss. 200 guld. Då 100, den uppskattar till 124 guld nu, tjena. Får du 25 för den så är det bra liksom. Vart köper man den istället för typ Crawlby om man ändå ska köpa den? Oklart. Vem är Sphinxy? Jag aha. Vilken dom att ta, va? Whispered Secrets? Ja. Stackar. Motava höll du precis på att dö. På att drunkna. Warlock som dessutom har water breathing. Han är inte död. Han körde bara lite sån här strypsäck. När läget under kontroll där. Senaste på i meme-kanal. Hur fanns det med CP? Ja, herregud alltså. Så där ser du när du ritar med CP, Matte. Nej, sluta! Mitt vän. Hoppa in hörni. Fan, det är en taskgrej alltså. Kan ni redan vara där? Vad har jag gjort då? Jaha, vad har du gjort? Ja, jag får gå ut och samla de här trollen då. Vad gjorde jag? Jag vände och postade 5 fires till skuggan. Säkert kan du gå ut också och hjälpa till att samla. Ja, jag fick inte hitta namnet. Deep Fury Breakers tror jag de heter. De är alltid värd lite guld på AH, så de smäller aldrig lite sånt då. Ja, Sagili behöver nog dem. Jag kollar. Så fort vi är klar, vi kan. Yes. Så. Någonting. Sphinx och Kita smackar med samman.
Är du i grottan, Iskall, eller vart är du? Jag är hemma. Så nu ska jag splitta. Vad ska jag köra? Ja, men är du inne i instansen? Mm. Han är här. Jag har spellpower, ja. Inte mätstock. Det är rätt saftiga mäts. Så nej, du får kolla på... Oh, fuck. Oh. Damn. Det var Raid som var lack. Ja. Big bad boys. Nu är det krig. De har vi fan tampats med här ett par gånger innan med. Ja, de har gjort en gäll för morning tea. Som heter morning shit. Oh, fan vad bra. Go to retail. Ja, vi får gå ut och resta då. Kan Paladin hoppa ut som har bubblar redo? Kolla. Ja, nej, men jag kan ligga här och kolla. Ja, är det hård där nu eller? Ja, det är fullt. Jaha, okej. Okay. Prime. Mm. Skulle du kunna ta och... Eller förresten, när är det de här Nexus Crystal kommer? Är inte det nu i ZTG? Eller det kanske är AQ? Jag tror AQ. Vad vill du... sluta disenchant och saker? Nej, men fundera på om du på något sätt kan organisera dina bags så att du kan skicka så mycket som möjligt till allt så att du kan börja spara upp på Epics inför det sen. Ja, absolut. Skulle väl kunna börja redan nu och spara på Epics och sen disenchantor allt eftersom du får fullt ändå. Och så kan vi kan ju ha flera personer som gör så, om vi har flera enchanters väl. Det är fortfarande hård. Hoppar in och ut här, nu är det tre stycken som har kommit ut och börjat summa. Är det bara tre stycken? Ja, tre stycken. Ja, vi hoppar ut och dödar dem då. Ja, spring ut allihopa nu då. Nu blir det perfekt om jag hoppar ut. Hoppa ut allihopa nu. Alla ni komma ut. Ja. Alltså. Men det var inte samma guild. Nej. Ja, resta snabbt som fan bara. Stackars rogue. So close. Verkar som att Nexus-kristallerna kommer med AQ. Mm. Men det borde ju vara någon gång innan sommaren, tror jag. Har vi alla samlade på plats nu? Nästa gång får alla se till att komma och flyga samtidigt så vi inte behöver vänta på folk. Då har du kunnat starta för 10 minuter sen. Prime. Men jag blev ombedd att mejla skuggan. Åh, helvete vad vi disenchantar. Så, hoppa in där då. Men är du här eller? Bara utloggad för buss kanske? Eller pots? Ja, precis. Ja, du kan hoppa in där. Yes, buffa upp och så kan vi pulla. Då får Tobbe eller någon tanka, för jag håller på att enchanta rätt. Chromatic där. Fett. Saker är redan på väg. Rätt så fan i skall. Jag kommer dra upp han till lite så vänligen ta två steg tillbaka. Spräckan! Det är 2 meters avstånd i dessa tider, boys. Har ni inte lärt er det? Step back. Step back, bitch. Älskar storyn som mycket la ut med stockholmarna. Fy fan, vilka idioter. Okej. Provocerad direkt. Simon bara, va? Nej, jag menar mer vilken story.
Även trafikkaos för folk sticker iväg på påsken. Jaha, det ser exakt ut som det brukar göra. Yes, fortsätt buffa upp då. Kör en red check. Vi ger Prime lite tid i början och sen så börjar vi poppa saker. Ranged väntar med att poppa tills de börjar flyga upp. Och då jävlar, köttar vi på som fan. Ska jag köra flaska och recklessness typ? Ja, men det kan du ju köra när du har henne på plats. Ja, jag gör det då. Ja, se till innan du gör det när du ska swappa bara så att du får healers på dig. Ja, nej men det... Kanske direkt efter ett breath. Ja. Det skulle inte vara någon bra fara. Vem har gjort UU med intellect på Prime? Någon taskig. Tycker att jag är för dum. All right. Weapon skill. Ja, vi kör då. You are going to DPS very, very slowly. Kolla på de där stora smällarna. Ja, nu kör vi. Oj, jävlar. Har du poppat där, Prime? Hit it like you mean it. Ja, nu. Nej, jag trodde det i alla fall. Nu har jag det. Now hit it very hard and very fast. Jag springer med den nu då. Nu är det med. Nu är det med. Jag är med på läpp och med. Ja, poppa mil eller Mortis. Castrus. Igen, shutter. Throw more dots. Come on, yes! Kom igen. Haha, yes. Kom igen. Kom igen då! Ta ner dig, jag vill inte bli sprängd. Nej! Ja, jag kommer att få nu då, antar jag. Var beredd att heala mig sen då. Ja, jag tror att det blir jag som fagro. Beware. Ja, det är det. Jag är fearad. Så, heala mig nu då. You are going beware. To be very, oh, very fear slowly. Ward, fear ward. Yeah. New fear ward. Där har du Serpent Station. Igen, ta den du då. Så slipper jag göra det där. Ja, ah, ge yeah, Serpentine Station till mig. Tack. Tror du att det är bara Nexa som behöver den där, va? Men vad fan? Bara rolla ni. Grönt Nexa. Absolut. Absolut, Chippen. Nu kör vi bara en och Nyxia i veckan. Hur många är det som behöver vägen fortfarande? Ska vi fortfarande bara ge den till de som inte har eller ska vi bara köra roll på den? Ge det till de som inte har. Garanterat. Ja, men hur många är det? Fortfarande ett gäng som inte har. Vill du ha mount speed eller minor run speed? Minor run speed är det väl bara. Ja, precis. Ja. De som inte har bägen skriver, fortsätter skriva. Du har ingen space, tror jag. Nej, jag fick precis massa grejer. Vänta lite. Du får ta den här. Ta den bara. Har du ord i höd, Westerberg? Ja, jag funderar om man ska PvP hjälpa. Ja, just det. Vänta, jag har fortfarande för lite space. Ja, okej, men slänga över där så tar jag den. Jag tror shippern har den där Angela. Jag måste göra så här. Hedophonyxia, det är ingen annan melee som behöver Hedophonyxia, va? Shippern, du har den.
Ja, då går jag till Nexai. Nu går det trailer till vem. Om Tobbe inte har en bag av alla de som inte har en bag så kanske han kan få den default som han också har en massa gear på sig. Sure. Låter bra. Får vi bort den som inte har den då. Tror inte jag har fått den, Raski. Ska jag kolla? Nej. Tunga farsak på Nexia, boys. Mycket bra. Alla, får jag säga en sak innan alla livar nu? Jag skulle vilja ha hjälp av de som vill att dra till Winter Spring och döda Frostmall Giants en stund så länge man orkar vara med ikväll. För då får man... Den droppar en grej... När en sak droppar så droppar den för alla i raiden och den ger sådana där UU Mites som alla melee använder. Och de är tradable också, själva grejen man får. Så de som vill vara med på det får jättegärna göra. Och det är en portal här till Stormwind så vi kanske kan hoppa dit först och så kan vi få en ny portal till Darnas och därifrån. Så stanna i raiden. Är det jättarna som gör det? Ja, det är jättarna för UU Might. Så de som vill vara med får gärna stanna i raiden. Vill man inte vara med på det självklart, det förstår jag. Det är dock 4G tror jag per dropp ungefär. Så även ni som är casters kan vara med och vad heter det, få droppen och så kan ni sälja det. Så det är ett sätt att göra pengar också. Visst måste du ha gjort den här questen så du har kanske... Ja. Kanske jag får mova dig. Ja, exakt. Man måste göra questen som heter... Den heter inte så, den heter någonting annat. Echo någonting heter den. Nej, questen heter... Jag ska se. Mashup Mowry. Cash, kan man... Cash heter det. Ja, det heter själva itemen man får, men vad fan heter questen då? Det är i alla fall från trollet som står inne i byn vid burarna längst in där. Hon har det questet initiellt. Luck be with you heter den. Trevligt, man blir sjukt hungrig när man sa Mowry. Har du sett han på YouTube? Vem? Mat med Mowry. Vad fan heter det? Jaha. Mustiga Mowry. Ja. Mustiga Mowry, just det. Så. Som sagt, stanna i raiden ni som håller med på det här. Alla mili borde egentligen... om ni har tid, mili, att stanna nu. Stanna... en halvtimme så får ni så att det räcker kanske till nästa raid. Stanna en timme så har ni så att det räcker att bli över. Alla miler borde ha det här med sig varje gång. Det är istället för Winterfall Firewater som ger 35 attack power tror jag. Den här ger 40 istället. Men hur fan kan Lawbringer Bracers ha gått upp över 100 igen? Kan vi få en portal till Darnassus, vi som ska dit? Jag vet inte ens om det blir över några nu. För de alla livar. Jag kan öka på en stund. Tack och bock för ikväll.